国际消息，前一阵仔瑞典发生小古兰经示威的情形，当局嘛无禁止。地属伊斯兰国家是真不满，毋若公开谴责，甚至有恐怖组织放条公要发动攻击。所以瑞典即阵是甲威胁警示有关到第4级。瑞典今年爆发真一正反伊斯兰示威，个公开烧古兰经。瑞典当局用言论自由无禁止这种行为，结果散互伊斯兰世界真生气。该大组织顶一周外国呼吁对瑞典发动攻击，互瑞典升级恐怖攻击警示。En avsikt med att sprida hat och hot, det är ju just att skapa rädsla och trygghet. Och därför är uppmaningen, precis som statsministern säger, att vi ska leva som vanligt. Men det innebär ju inte att vi behöver göra anpassningar, och det är samhällsaktörer, myndigheter, verksamheter. 不过，安全局长也强调，希望民众继续过正常生活。瑞典甲邻国丹麦是全球自由程度相关的国家之一，温准对个别宗教进行批评，无禁止受宗教的册。只是过去1年以来，暴力伊斯兰分子带来恐攻威胁已经欠悬。巴黎驻黎巴嫩大使馆顶礼拜互人评一条汽油弹，好佳在无爆炸。瑞典首相指出，虽然合法，不过无代表这种行为是适当的。 Och det är inte regeringens uppgift att recensera den, utan vi har den vi har. Gunnar Strömmer har tidigare beskrivit att vi analyserar ordningslagen för närvarande och ser om det finns skäl att göra förändringar i den. Men det är ett traditionellt lagstiftningsarbete. Så när jag säger att människor ska besinna sig så betyder det att jag tycker att allt som är lagligt inte är lämpligt. 瑞典过8月初开始已经加强边境管制，最近有真济西方国家佮更新对瑞典的旅游警示。美国也伫7月2日呼吁公民去瑞典爱提高警觉。公司新闻邓慧珍编译。